Och det har varit en otroligt dramatisk vecka parallellt med fotbollen i svensk politik. På måndag så riskerar ju regeringen Löfven att bli bortröstad. Frågan är hur allt kommer att sluta. Nu ses vi här idag igen, Marcus Oscarsson. Och, ja, vad har hänt sen igår egentligen? Ja, det är som du sa otroligt dramatiskt. Man tittar ut i världsnyheter, New York Times och BBC, så rapporteras det nu om oredan i Sverige och spänningen. Ja, och ska vi ta och titta på väldigt pedagogiskt då, vilka olika scenarier finns det efter måndagen? Ja, det finns tre stycken huvudscenarier under helgen och fram till måndagen och när det gäller själva omröstningen. Den första är ju att Stefan Löfven trots allt blir den som är gladast på måndag och vinner omröstningen. Det är på något mirakulöst sätt att han då får Vänsterpartiet att backa ner och ändra uppfattning. Det ter sig väldigt osannolikt i nuläget. Ja, vad hänger det på? Samtal kanske under helgen med... Ja, kanske med Hyresgästföreningen. Om de på något sätt blir positiva och kan övertala Vänsterpartiet. Men ingenting pekar på det i nuläget. Då är nog alternativ två troligare. Att Stefan Löfven förlorar omröstningen och avgår. Och att det då blir talmansrundor, precis som efter förra valet. Men då har han ju en vecka till på sig att hitta en lösning som gör att... Vänsterpartiet går med på att rösta fram honom igen. Ja, så då kan det ges ytterligare någon öppning. Men jag tror många bedömare tror att det här är troligt med talmansrundor. Men det är så pass spektakulärt läge just nu att det finns även ett tredje alternativ, extraval. Det har vi ju inte haft i Sverige på 63 år. Så det vore ju väldigt, väldigt historiskt om det blir ett extraval av allt det här. Ja, känslan är att det här kanske liksom inte är vad alla vill egentligen. Men vad talar för ett extraval? Det som talar för det är att det är så pass komplext att talmansrundorna kan bli väldigt svåra att få till. Det tog ju jättemånga månader, var över 4 månader förra gången. Och nu kan det bli ännu klurigare. Ett par saker att ta med sig här, det är ju det att 2021 i så fall blir ett historiskt år, för det är första gången i Sveriges historia i så fall. Om det på måndag blir så att statsministern och regeringen fälls i en misstroendeomröstning. Vi har haft 11 sådana omröstningar. En del kanske tänker, men Marcus, vi hade ju Ingvar Carlsson 1990. Ja, det har du förklaring på. Ja, för han avgick ju innan misstroendeomröstningen ägde rum. Så därför skulle det här vara historiskt. Sen ska vi också tänka på det att det finns tydliga indikationer här nu på. Det är nämligen så att regeringen själva tycks misstänka att de kommer förlora omröstningen. De har kallat till extra regeringssammanträde på söndag för att hinna klubba igenom en lång rad viktiga beslut som måste tas, som blir svåra att ta på måndag om man då har blivit en övergångsregering. Men en sak till, Jenny. Skulle jag vara Centerpartiets partiledare Annie Lööf, skulle jag överväga att gå ut under buller och bång nu i helgen och hålla en stor presskonferens och säga att vi backar inte en millimeter på friare hyressättning som Vänsterpartiet kallar för marknadshyror, men vi väljer att ta det vid senare datum. Vi vill vara de vuxna i rummet. Vi säger nej till den här cirkusen och lekstugan som har skapats av Vänsterpartiet och högerpartierna. Det skulle kunna vara ett slags Alexanderhugg för att lösa det här om Annie upplever att det är mer negativt allt strul som händer annars. Hur sannolikt är det att Stefan Löfven säger att vi bryter januariavtalet? Ja, det skulle jag säga är fullkomligt uteslutet. För det är ju en man som aldrig går ifrån tidigare ingångna avtal, helt enkelt. Ja, men det intressanta då, apropå Annie Lööf, vem vinner på vilket scenario? Ja, du må tro igen att de här partiledarna sitter och klurar på det nu i helgen. För det påverkar ju väldigt mycket naturligtvis. Det är ju val redan nästa år. Är det så att Löfven vinner omröstningen, då skulle jag säga att då är det ju en stor seger för Socialdemokraterna och Miljöpartiet som kan styra vidare. Också en jättestor seger, ännu större seger för Vänsterpartiet. Men då måste någonting mer in i potten, för där är vi inte ännu. Precis, det som är in i potten det är då att man stoppar marknadshyror. Och att det är det som det här beror på att vänstern röstar ja. En chock i så fall för Centern och Liberala som är totalt överkörda. Att man bara struntar i den här punkten av avtalet. Och det är ju det som gör att det här är ganska osannolikt. Däremot, om hon går på min linje, det kan ju bli så. För precis som du var inne på, Jenny, att det är många i svenska folket som tycker att det här med extraval, det verkar ju jättejobbigt när det ändå är val nästa år. Kan inte någon bara resa sig upp och slå även i bordet? Hon skulle kunna ha vissa möjligheter där. När det gäller MKDSD, de kan nog ta det lugnt i hängmattan. För de har ju inte så jättemycket att förlora på den här cirkusen. De är ju redan i opposition och det var ju inte de som drog igång allt det här. Scenario två som kanske är troligare, att det blir talmansrundor, det är ju väldigt intressant. För det är väldigt ovisst hur gör Liberalerna i det läget. Så det här är svårt att veta. Men med tanke på att det tog 4 månader sist, alltså, ja. På vilket sätt skulle det här vara mer framkomligt nu? Nej, det är ju det som är den stora frågan. Kanske om Stefan Löfven återigen lockar med januariavtalet minus marknadshyrorna. Jag tror att det i så fall är det hetaste tips att han kommer tillbaka som statsminister. Men då blir det mindre tummen upp, för då är de försvagade. Och då har ju Vänsterpartiet visat att vi är det stora
röda alternativet i svensk politik och att de då har fått igenom detta. Då skulle de gynnas igen, så vi har ganska mycket att vinna på det här. MKDSD skulle också ha mycket att vinna. De kan ju säga, titta här, vilket strul. De fäller sig själva, de klarar inte av att regera. Det är vi ni ska rösta på till nästa val. Sen har vi då Centern och Liberalerna. Små, små tummen upp. För det är klart, enda sättet tror jag för Löfven att ta hem det här med talmansordna, det är att gå vidare med januariavtalet minus marknadshyror. Då kan ju de få igenom alla de andra sakerna. Så att det finns ganska många vinnare ändå på det här om man lyckas. Sen har vi det här mest spektakulära extraval. Ja, där skulle jag säga att det är en chock för Liberalerna. Jag tror ju att Liberalerna har en chans att nå 4%-spärren om det blir val nästa år. Så de hinner förbereda sig, för det är det parti som måste förbereda sig mest enligt min bedömning. Men nu blir det väldigt ont om tid för Liberalerna. Ja, de har uttalat sig som att de välkomnar det, men det är väl bara ett tal för gallerierna. Ja, jag skulle faktiskt tro det. Det skulle jag precis, Jenny. MKDSD däremot, de har ju chans att vinna valet och styra över ett helt år och köra igenom sin agenda ganska rejält och sen säga till svenska folket, titta, gillade ni det ni fick? Och det är alltid en viss fördel att ha kunnat styra. Så att det skulle kunna vara ett plus. Vänsterpartiet kommer framstå som en röda riddare i svensk politik som kan säga att kolla S, de kör ju marknadsstyror och nästan högerpolitik. Och det är ju en frustration om det blir extraval för de här partierna som inte fick 4 år på sig som mandatperiod utan bara 3. Men när man väl är inne igen i en valkampanj, då kan det ju vara så att de faktiskt vinner i alla fall. De ligger rätt så bra till i mätningarna. Det är ju dött lopp mellan de här underlagen. Så. Och i sådana fall, när kan vi då förvänta oss ett val? 3 månader framåt? Ja, då skulle jag säga att början av september kanske. Men Jenny, en sak skulle jag vilja lyfta fram här. Det är att det kan, trots att det blir så att Stefan Löfven sannolikt fälls på måndag, kan det ändå bli han som är den stora vinnaren, märkligt nog. Det här är ju en man med en räv bakom örat, kanske till och med en räv bakom varje öra. Och jag har fått uppgifter ifrån regeringskansliet att det finns en väldigt listig plan inom Socialdemokraterna som man inte vill kommunicera ut, inte kommer bekräfta heller. Men som går ut på att om de blir fällda av Vänsterpartiet så är de inte så ledsna i alla fall. Därför att då sänder det en väldigt skarp signal till Annie Lööf och Centerpartiet. Vi kan inte styra Sverige om inte vi är med. De behöver inte vara med i regeringen, Annie. Var inte orolig för det. Men de måste vara ett aktivt samarbetsparti som Jonas Sjöstedt var mellan 14 och 18. Och då kan ju Stefan Löfven spela ut vänstern och centern mot varandra. Det får inte bli för mycket vänster, för då blir Annie inte glad. Det får inte bli för mycket centern, för då blir Vänsterpartiet sura. Vi måste lägga oss någonstans mitt emellan. Då blir det ju socialdemokratisk politik 4 more years. Mm. Så det kan vara en listig plan. Men det här, men vad tror du Annie Lööf säger om den planen? Ja, den är hon inte så förtjust i. Men om alternativet är Sverigedemokraterna, då kan det bli väldigt, väldigt hett om öronen. Ja, och ja, det här är ju otroligt spännande, får vi väl lov att säga. Ja, det här är något i hästväg spännande, för vi har ju aldrig haft en statsminister som har fallit i en sån misstroendeomröstning tidigare. Mm. Så det är många som ställer frågor kring det här naturligtvis. Och vi kan ju säga att vi kommer förlänga programmen på måndag här i Nyhetsmorgon för att ni kan få alla detaljer om det pågående politiska spelet. Fråga till Markus. Orsaken till att det här är att V vill stoppa marknadshyror, men S säger att det inte är marknadshyror. Vem har rätt? Ja, fri hyressättning, marknadshyror. Är det egentligen någon skillnad? Eller ska vi, ja, vad handlar det om? Vi kan väl ta och fråga, vad säger partierna själva om den här saken? De är inte helt överens. Faktum är att det har en enorm stor påverkan och väldigt stora konsekvenser för Sverige. Det kommer bli kraftigt höjda hyror. Vi kommer aldrig att acceptera marknadshyror. Och det har heller aldrig varit frågan om marknadshyror. Stefan Löfven menar ju på att det finns inte ens ett förslag. Men Vänsterpartiet säger att det här är bara trixande och förhalande. Det finns heller inget regeringsförslag. Vad som finns, det är ett utredningsbetänkande om hyressättningen i nyproduktion. Det har nu skjutits fram och förhalats fram och tillbaka på olika sätt. Och den typen av politiskt rävspel kommer inte vi att köpa och acceptera. Och Vänster säger till och med att man är på väg att slå sönder den svenska modellen. Men den älskar ju Stefan Löfven. De slår sönder den svenska modellen. Att människor går samman tillsammans. Att vanliga löntagare kan göra det, att hyresgäster kan göra det. Det är det som har byggt upp hela vårt land. Jag står upp för den svenska modellen alla dagar i veckan. Och det gäller naturligtvis också på bostadsmarknaden.
Ja, jag skulle säga det att Socialdemokraterna har ju rätt. Det är inte marknadsstyrd, det är bara 1% nyproduktion. Men Norsjö och vänstern har också rätt. Det är ju ett stort steg mot marknadshyror. Det kommer efterhand att bli mycket följdeffekter. Så båda har rätt skulle jag säga i den här frågan. Ja. En sista fråga. Vad tror du om Centern och Socialdemokraterna efter en talmansrunda att bilda regering? Jag tror att de kommer att sitta i regering förr eller senare och kanske tidigare än vi tror igen. Marcus Oskarsson, tack för idag. Vi kommer ses mycket mer framöver. Ja,